Ja, där lämnar vi Robin och startar dag 18 med att lyfta från Vilhelmina upp norrut och blir väl Storemans med vårt första mål. Och kan vi då få tag på Hugos idol Björn Ferry. Vi ska inte lägga för mycket tyngd på det, men visst det hade varit kul. Ja, nej, men då kör vi vidare. Häng på. Så där, efter drygt en 3/4 timme här på Circle K Vilhelmina så vi får skjuts av en kille som heter Erik som ska till Storeman. Tjena. Tjena det. Hugo. Hej Erik. Ja, då har vi fått lite lyft från Erik. Han ska upp till Storeman och fira morsans 60-årsfest. Så att vi hänger på. Kanske inte till festen då, men till Storeman tar vi. Då var vi i världsmetropolen Storuman! Ja, det hör man ju på namnet alltså. Det är stort. Här står vi citycentralen vid Ica-arenen och Coop. Vi ska väl kolla in läget här och se om det finns något man kan göra idag. Annars så drar vi väl vidare. Ja, försöker vi nå Björn Ferry här igen då. Han svarar inte. Han är en hal ål. Vi suger på den karamellen och så kanske vi går dit och kollar läget. Vi har ju en adress faktiskt. Känns lite stalkigt, men Man blir lite så här, man vill inte besvära, men å andra sidan så nu är vi här, vi har tagit oss till Storeman och det skulle vara dåraktigt att inte gå dit och ens försöka. start i backen nu då. Vad är det här då, Hugo? Det är lite direkt att gå. Ja, vi slängde upp tummen i brist på annat och fick skjuts. Ja, det blir perfekt. Var kommer ni ifrån då? Nej, vi kommer Vi bor här. Alltså, ni bor här? Vi ska bara upp och kolla när vilka öppettider de har. Jaha. De har ju fik här uppe. Vi har några vänner som vi ska bjuda ut på kaffe, så vi kollar om det är öppet. Men var kom ni ifrån då? Vi kommer ner från Smygehuk i Skåne. Jaha. Är det så inne och börja lyfta i? Nej, Vi ska få in det, tänkte vi. Ja. vi håller på att filma lite dokumentärt, så jag har uppe kameran här bara så ni vet. Men vart ska ni sedan då? Vi ska till Treriksröset. Oj. Men du, det var inte er. Nej, vad var inte bra häftigt. gjort. Blir ni rålös med bostad ikväll och vill stanna, så bor vi på Löparstigen 23. Löparstigen 23. Så att då är det ju, då kan ni få ligga, för Peter kom ju inte. Ni får titta över städningen. Ni behöver inte titta på städningen. Nej. Ni får husrum där om ni blir då. Ja, Hugo, vad hände där egentligen? Du slängde upp en tumme för att inte, vi var långt upp här på utsikten. Och... Vi var lite lata, men det var ju inte mer än 800 meter kanske. Men Ann-Kristin här slängde ut som ett brev på posten att de ska grilla ikväll och de har sängar till oss ifall vi vill stanna. Så Löparstigen. Löparstigen 11 va? 23. Så att jag tog hennes nummer och vi suger på den karamellen. Det gör vi. På den här utsikten. Wow, säger jag bara. Vi har fått ett sms här av Heidi. Hej, vi håller på med tv-inspelning och har inga marginaler för något annat. Lycka till, Heidi Andersson. Det verkar alltså som de har lite... Vi kom kanske lite i fel tidpunkt med tanke på tv-inspelning och sådana här grejer. Vilket är lite synd, men det känns som att vi har haft bra timing på mycket annat under vår resa. Man kan inte få allt, så att det är ju göddigt ändå liksom. Man kan ju få det här istället. Och jag tror att det är väldigt viktigt att fortfarande att inte haka upp sig på grejer. Jag tror det är liksom nyckeln, utan att man går vidare. Som du har ju tappat glasögon och jag har tappat lite grejer, men vi har inte hakat upp oss på det riktigt, utan
man får försöka gå vidare så snabbt som möjligt. Och... Ja, då ska vi med Ann-Kristin, Kurt, Margareta och Ingmar. Ingvar. Ja, nästan alla rätt. Så här. Lite försiktigt bara. Så får du sitta med. Sitter jag här med damerna då? Bak. Ska vi nu åka för bilbälte? Då får vi snacka oss ur det. Då kommer vi och säger vi har magsjuka alla. Ja, fast ni har ju tonar där ute så vi hinner ju sätta på oss. Ja, men jag menar Så sätter vi en filt över henne. Jag kan woof, woof. Och är det nu så att de inte har öppet där, då Åker vi hem och grillar. då far vi hem och grillar. Ja. Vill ni ha grilla? Nej, Det tacka låter- för det. Är vi. Ja, men du. Då är han hos Ankan och Kurt. Sitta på grillat här. Hallå. Du. Förträffligt. Men du, har det? Du får inte moppe. Jag kan bjuda på en hamburgare då du kommer. Hej bara du kom. Ja, bra. Hej då. Fest här. Och han ska alltså låna ut sin moppe till oss. Ja. Och vet du vad Peter skickar för sms? Nej. Jag är rädd om pushen, morsan. Ja, vi... Ska jag hacka något här åt dig, Ankan? Tjena Jonas. Tja Jonas. Hugo heter jag. Hej Jonas. Hugo. Tja Robin. Har du moppa alltså? Oj, nu rev jag ner någonting. Men jag kände ju. Hur känner du Ankan då? Ankan, jag heter Ankan, jag har Ankan, jag har ett långt förflutet, jag har Ankan. Kurt är ju en morbror till min pappa. Nu käkar vi alltså parisare här. En norrländsk specialitet. Vad tänker du då när man ska bygga en bra hamburgare? Jag tänker basen då som är köttet ska vara rätt lågt ner. Alltså nästan in till liksom brödet. Och så kan man lägga in lite dressing emellan. Men man vill hålla den ganska djupt ner i början. Och sen så kan man bygga upp då. Kan man lägga ostet på köttet för att osten ska bli varm och smältas. Och sen så nu testar vi på ett ägg här ovanpå osten. Sen kan man lägga på grönsakerna som är ack så viktiga. Det är som ett hemligt Ja, Ja, grillmästare Kurt. Han har stått med Ja, den där är grillen i säkert en timme nu. ja. Ni om jag skulle investera i en 2 på 55 kvadrat idag. Vad hade jag fått ge här i stan? Kanske, ja men det beror på vad han är för skick, men alltså, säg kanske 10 000. Nej. Men nu har de, nu kan du Nej. betala 30 Man ska... Ja, det beror på. Pontus Karstedt sålde ju sin 2 och den var ju renoverad. Den sålde han ju för 20 000. Högst upp i HSB. Vad får man betala i månadshyra då? Vad ligger de i månadshyra? Våran 3 på 105, då betalar vi 5 och 2. Nu ska vi åka moppe. Som man kan höra här bak. Och det är inte vilka som helst. Push. Push Dakota och Push Maxi tror jag. Maxi! Tror jag. Inte helt säker men... Nu kommer min pappa bli lite avundsjuk. Ja, jag tror nog. Den här är ju bara kicka igång och köra. Den är enklare liksom. Gas och broms liksom och fotbromsen, det är inga problem. Han är ju fotväxlad. Har ni kört moped någon gång? Ja. Ja, du har kört växlad. Det är 1 neråt, 2 uppåt, 3. Med 3 växlar. Ja, jag tror att det är. Ja, vad gör man inte här i Norrland en Fredagkväll. Fredagkväll? Fan vad jag känner stereotypiskt. Än att dra ut och köra lite med ett par moppar.
varit ute och kört en sväng med våra pushar. Det var faktiskt riktigt kul. Push at the limit. Björnjakt. Jag har jaktat björnfärg här i Storumans skidspår. Det är så mycket snö. Och så mycket skid just nu. Men han kanske är här och lurar. Och vi ger inte upp hoppet förrän vi har skjutit en björn. Oavsett om det är en vanlig björn eller en björnfärg. Nu ska vi ta en promenad genom stan. Med cykel? Fast med cykel. Och vi träffar ju en kille som heter Jonas som bor granne med Björnfärg. Så att vi ska dit nu på en öl kanske. Och sen kanske vi går över och knackar på. Så det blir liksom som ett last. Du försöker verkligen, attempt. Hugo. Ja, men alltså det här det betyder mycket för mig alltså. Mm. Så att vi vill se. Om björnjakten blir Lyckad. Men vi ger oss iväg. Vi trampar iväg på Ankan och Kurts cykel. Ja. Gör vi? Här har vi dem. Moppepojkarna från Storman. Ja. Det är för mycket skägg tror jag för att vara moppepojkar. Ja, Nu kommer han tror jag. Hallå. Hallå. Tjena. Jag ville bara säga hej. Jaha, Hugo heter jag. är det Hugo? Är ni smört av er? Ja, tjena, det är Robin. Jaha, Tjena. tjena. Ja, vi hade bara vägarna förbi Storman. Så Ja. det var kul att träffa dig. Ja. Fan vad ivrig ni är. Det var så att jag skickade brev till dig för typ så här 6 år sedan. Och jag berättade att du är en stor inspirationskälla och så här. Skulle inte det Julian? Ja, Det är lugnt. Ja. Stalkar som inte stalkar. Tjena som vi tar hela varvet här. Grille. Oskar. Hur känns det nu? Hur är pulsen? Nej, men den har lagt sig väl? Ja, det slår lite fortfarande faktiskt. Ja, det gör det. Men jag avslutar väl med en färgdans. Ja, men det var häftigt faktiskt att träffa honom. Han var ju så lika trevlig som i tv-rutan. Tycker du? Ja, jag tror han gillar oss faktiskt. Ja. Han sa det, ni var rätt trevliga faktiskt. Ja, ni var rätt trevliga. Ännu en dag för gött ändå. En stor dag för Hugo Mattsson. Ja, verkligen. Jävla armjävlar, du har bara fan meter den. Vi snackar ju halvmeter minst. Det är för fan inte en snyggt. Det är för fan inte snyggt. Nu känner jag mig liten. Ja, det gör jag. Det är korten då, Hugo. Det är korten då. Nej, men alltså, det är kallt här uppe. Jag bara svärmer dem för vi är i Norrland va. Dricka dem alltså. Fågelkväll sitter vi här på höjdvägen 22G. Hur? Det var ju Ankan och Kurts förtjänst att vi blev intresserade till Jonas här. För att vi skulle låna en moppe och köra med. Så kan det gå. Ja, det var ju helt rätt. Ja, och just nu så det är tur Hugo. Och så, vad var det som hände? Hugo, han vann pokern. Så här, han bara syn. Tryck in den bara. Tryck in den bara. Tryck in i bajn. Och eftersom att jag gjorde det så bestämde sig bland annat Jonas Halva festen att bara och Erik var det va? Och Jonte att köpa ett par t-shirts Och linnen. som vi har gjort Som vi... för att finansiera filmen då. Så det är ju så bra det kan bli liksom. Det är fantastiskt, så nu har vi fått det till oss och kommer att skicka dem i augusti kommer vi skicka, när vi har tid att skicka dem till Storman.
kommer få ett jävla massa grejer. Så skickar vi en till Björn Ferry också. Ja, vi gör det. Lite goodwill. Nej, men det tackar vi jättemycket för. Skål! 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 Så där, då åker vi från Höjdvägen i Storuman. Där Jonas bodde och även Björn Ferry faktiskt. Och på en liten fest där som var mitt emot Björn Ferry. Och Hugo fick träffa sin idol. Ja, det fick jag göra. Vi spelade poker. Hugo vann. Ja, det gjorde jag. Vilken kväll jag har haft. Det är helt otroligt vad folk vi möter bjuder till fest och bjuder in oss och verkligen låter oss ta del av deras vänskapskretsar. Och ja, vad har vi gjort för att förtjäna detta egentligen? alltså, det är väl att vi har den här öppenheten och jag tror den här lekfullheten till livet kanske, och just i det här experimentet vi håller på med, att vi är väldigt öppna och vi är väldigt beroende av andra. Och jag tror att många kan kanske relatera till det på ett plan där de vill hjälpa oss på vår väg. Och därav också en frisk fläkt i vardagen när vi kommer in. Och innan vi avslutar den här dagen i Storuman så gav vi oss ödet tecknet att vi måste upp här. Ja, vi har sprungit upp. Vi har cyklat halvvägs, sen så blir det för brant för att ta sig upp. För att bevittna. Det blir egentligen soluppgången nu. Ja, det blir aldrig mörkt här, så att klockan är snart 1 på natten. Och som ni ser så är det så lika gärna kunna vara 5-6 på eftermiddagen också. Det är lite molnigt. De har alltså byggt ett torn här som vi varit uppe på lite tidigare. Som man kan klättra upp och så får man hela the panoramic view som man säger på engelska. Det här är ju helt fantastiskt. På toppen av Björn Ferrys väg. Ja, precis. Avslutar vi dagen. Ja, verkligen. Och det var verkligen inget vi hade förväntat oss heller. Det var en pärla som vi bara hittade faktiskt. Hej då! För fredagen den 20 juli, dag 18. En dag som började i Vilhelmina. Och schack, men det var inte Fest. mycket. Ja, det luktade jävligt faktiskt. Det var inte så jävla gött. Vi fortsatte upp på utsikten. Och det var lite där vår dag formades. Ja, du slängde ut tummen där lite på skoj för att det var en lång backe upp. Ja, det var en bil som kom bakifrån. Och mycket riktigt, de stannade. Kurt och Ann-Kristin. Mm. Och sen tog det väl en minut kanske att köra upp. Ja. Och vi tänkte grilla ikväll vid 5-tiden. Så att ni kan ju komma förbi löparstigen så bjuder vi på mat. Egentligen såg jag ju inte pushen. Jag såg ju den andra moppen som var en Vespa. Ja, just det. Och tyckte liksom, fan det här var kul att köra lite moppe liksom. Men den funkar inte. Men det visade sig att de hade en gammal Push Dakota i garaget som funkade. Så vi drog en sväng på stan och fick åka moppe. Det var skitkul. Ja, det var det faktiskt. Och sen så efter det så drog ju Jonas och vi drog ut och sprang efter att ha käkat. Drog bort till Jonas då för att visste att han bodde ju mitt emot Björn Ferry i samma radhuslänge. Och då fanns ju en chans, en tanke eller idé på att faktiskt få träffa han. Och mycket riktigt, vi kommer dit och går väl ganska direkt över, klockan var väl 9. Över och knackar på. Och Björn öppnar
lite trevande. Och vi hälsar och berättar vilka vi var. Vi hade ju faktiskt mejlat och ringt så att de visste väl lite. Han sa väl, jaha, är det ni som är de? Ni är ju, vad var det han sa? Efter ängslen. Ja, något sånt. Vi fick en 10 minuter där och det var ju kul. Alltså, kul att se dig få träffa din liksom idol. Ja. Ja, det är fantastiskt. Ja. Igen. Ja, det var jävla fis. Äggmacka. Ja. Jättehärligt gäng. Alltså, ja, får jag säga. Verkligen. Verkligen. Man blev så jäkla välkommen och kände som vi var i gänget direkt. Storuman har ju verkligen tagit oss med storm. Vi drar nu vidare med mycket energi och kärlek i alla hjärtan. Det gör vi. Och jag får tacka jättemycket Ankan och Kurt som verkligen har tagit hand om oss som 2 söner nästan. Ja. Och vi är välkomna när vi vill också. Så det är kul man kan forma sådana band. Ja. Säger så. Ja, vad gör ni? Ja.